går vi till den sista matchen innan lunch i Ring D också. Vi har ungdom A, 57 kilo. Och i den röda ringhörnan har vi från Ronneby BTS Sandro Omerovic. Och han möter ifrån FBK Falkenberg Farman Babaje. Eskilstuna BK, vicelokalen Eskilstuna till sekretariatet, tack. Du kan äta, Sandro. Bra! Där! Där! Här är första matchen. Bra, Sandro. Bra. Bra. Kom igen, Sandro! Kom igen, Sandro. Kroppstav där. Stop.
Bra. Kroppen, Sandro. Där. Han orkar inte. Sandra, han orkar inte. Där. Han är trött, Sandro. Sandro. Bra. Och då har vi resultaten i ring D och vi har en vinnare med oändliga domarsiffror, men vinnare av årets turnering efter en mycket bra match har vi Sandro Mirovic från Ronneby. Silveret går då till Farma Mabaye från Falkenberg. Nu är det paus även i ring D. Vi försöker korta ner den till 20 minuter hoppas jag på, så domare spring iväg och ät, knö er i kön om det är nödvändigt. Men,